skulle luncha, stäva brott. Jag skulle gå till kassan med den avi jag hade fått. Men jag har aldrig sett en sådan stor och långsam kö. Jag tänkte här blir jag nog kvar till dagen jag ska dö. Och en tjusig man var med fylla i en blankett. Betala på internet. I kassan stod kassören bakom diskens höga skrank. Och sade: det är avgifter på allt i våran bank. Ni kommer här och stör oss i vår flotta banklokal. Men till att tjäna allmänheten saknas personal. Om du vill betala en räkning så vet jag ett sätt. Gör det via internet. Jag blev förbannad över denna dryga nonchalans. Jag sa jag vill ha mina pengar någon annanstans. Med avgifter på avgifter, det ständigt står på lur. Sen sa jag ni bör genomgå en snabb avgiftningskut. Då kom direktören ut och sa rätt och slätt: satsa på internet. Jag sa att ni är skyldig oss miljarder för ett slarv av skattemedel som ni fick i krisens tidevarv. Och räntorna är stulna på de pengar ni fått in. Då sade direktören med ett överlägset flin: ni får gärna klaga och gnälla på våran enkät som finns på internet. Så ska det ju vara. Så, hej! Nu är det så här, förstår ni, att vi inom Tespis har ett förslag till hur vi ska kunna lösa sjukvårdskrisen här i Kristinehamn. Varför inte göra som på posten? Sprid ut sjukvården till lokala företag, handlare med flera. Det skulle kunna se ut så här. Behöver du massage? Vetekransens hembageri knådar lätt både stora och små degiga ytor. Är det dags för en ny lever? Rätt pris, alltid färska varor i charkdisken. Stora och små sårskador. Hos Kerstins textil kan du välja korsstygn, långstygn eller fritt broderi. Lider du av aggressivitet? Usch! Hos Yngves skor finns kängor lämpliga att ge bort. Eksem eller andra hudbesvär. Usch, ja. Skinncentralen tipsar om lämplig produkt. Behöver du röntgen? Domus foto ser allt. Är du ledsen? Ja. Besök godbiten och du blir så glad, så glad. Friskvård för att slippa sjukvård. Olivias hälsokost, se till att du går den naturliga vägen. Ingen att prata med. Hos Salongsax bearbetas även insidan av huvudet. Vid transplantationer. Sanna second hand, bättre begagnat, har allt du behöver. Lider du av luftrörsbesvär? Kristinehamn sotningsdistrikt för bättre drag. Besväras du av sendrag? Ja. Besök Kristina teatern. Önskas bystförstoring. Casco tillhandahåller alla sorters silikon. Dålig blodcirkulation.
Systembolaget får fart på de flesta. Oj då. Lider du av impotens? Torggrillen har korvar i alla storlekar. Förstoppning kan lösas av kommunens avloppsverk vid Fisartorpet. Önskas specialisthjälp. Vänd dig till expertbutiken. Blåskatarr igen. Runes rör fixar flödet. Vill du köpa kondomer? Gummicentralen har varan för sommar- och vinterbruk. Har du mindre behov? Jaha, ja. Ventilgummit finns hos Arvids cykel. Det var evigheters väntan och läget det var spänt. Vem var egentligen förordnad att bli Amerikas president? Dyrköpta kampanjer, en mer kan till demokrati. En valdebatt med glåpord som slutade med mig. Vem ska styra över världen ifrån Washington DC? Vem ska bo i Vita huset? Hur ska ledarskapet bli? Det liknar mest en såpa, denna galna parodi. Ett besviket antiklimax i djupens harmoni. Tänk om det räknat fel i detta mäktiga spel. Men vem räknar rösterna? Vem ger oss ett trovärdigt slutresultat? Vem vinner gunsterna? Bland elektorerna i Florida stad. Jag har ett nytt förslag. Låt Bush och Gore regera varsitt år. Vem räknar rösterna? Vem ger oss ett trovärdigt slutresultat? Vem vinner gunsterna? Bland elektorerna i Florida stad. Jag har ett nytt förslag. Låt Bush och Gore regera varsitt år. Och så dåligt efter operationen. Jag får nog ringa till vårdcentralen ändå. Ja. Oj då. Vårdcentralen? Ja, det är så att jag har genomgått en operation och jag känner mig inte riktigt bra. Dessutom är jag lite illa till mos. Tyvärr så kan vi inte ta emot fler idag. Nej. För vi har fullt. Men har du bredband? Ja. Då kan du ladda hem vårt operationsprogram. www.operation.com. Ja, men det är ju det jag har gjort. Men jag kommer inte fram och jag behöver ha någon att prata med.
Du vill ha tröst alltså? Ja, så kan man uttrycka det, ja. Nu har vi ett tröstprogram som du kan downloada och det heter Microsoft Consolation. Ja. Och i det finns det en länkning från vår hemsida. Ja. Och i det programmet kan du på ett mycket enkelt sätt klicka dig fram till en individanpassad tröstsajt där du med hjälp av ett antal frågor kan kombinera ihop en tröst- och omvårdnadsprofil som är helt anpassad efter din speciella situation. Ja, men det är ju det jag har gjort. Men servern ligger ner och jag vill ha någon att prata med på ett gammalt hederligt vis. Ja, men den servicen har vi också. Då ringer du bara 020 22 22 25. Jaha, tack. Tack. 020 22 23 25. Ja. Välkommen till Swedish Medicare Center. Gäller det rådgivning, tryck 1. Gäller det tröst, tryck 2. Gäller det klagomål, tryck 3. Gäller det produkten Consolation before operation, alltså tröst före operationen, tryck 1. Gäller det Consolation after operation, tryck 2. Jaha, det är alltid after nu. Snart heter det väl after food när man går och skiter också. Gäller det Stockholmsområdet, tryck 1. Gäller det Göteborgsområdet, tryck 2. Gäller det övriga Sverige, tryck 3. Jaha, nu bor man i övriga Sverige också. Vill ni ha snabbtröst Consolation Light, tryck 1. För en längre analys, tryck 2. Vilket kött, blir han aldrig klar. Vill ni fortfarande ha hjälp, tryck 1. Har du tröttnat på detta eviga knappande och skiter i det hela, tryck 2. Nej. Så det är lätt blir man inte av med mig inte. Är ni man, tryck 1. Är ni kvinna, tryck 2. Vet ej, tryck 3. Ja, kom igen nu då. Tryck in ert personnummer och avsluta med fyrkant. Felaktigt personnummer, försök igen. Jädrans, nu slog jag in PIN-koden till minutenkort. Och äntligen. Välkommen till Swedish Medicare Centers individanpassade tröstservice. Just nu har vi många som ringer. Var god ring senare eller gå in på vår hemsida www.swedmed.se. Ja, men ska man behöva gå igenom denna jädrans tryckna proceduren en gång till? Jag blir tokig på detta. Men vad i helsike? Ja, vänta lite nu. Det verkar som det funkar. Jag känner mig alldeles frisk. Det var ju fantastiskt, det funkar ju. Ja, jädrans, lever den nya tekniken. Jag satt människor känslolivet i skogarnas djup och jag bra må ni tro. Och här ser ni mig, visst är jag grann. Jag har min styrka, jag har kraft att försvara min stam. Jag har en väg att gå. Jag ser bössan i jägarens hand. Vill ni att jag vänder om och slåss för den jag är? Aldrig sviker jag min stam när jägarna viskar mitt namn. Mitt namn. Och varje telefonen får följa min gång och bjällror jag har på mitt bröst. Jag flydde till bergen när gryningen kom, men plötsligt jag hörde en röst. Jägarna viskar, jag hör hur de viskar mitt namn. Jag har en väg att gå. Jag ser bössan i jägarens hand.
är in i att jag vänder om och slåss för den jag är. Aldrig sviker jag min stam när jägarna viskar mitt namn. Jägarna viskar, jag hör hur de viskar mitt namn. Jag har en väg att gå. Jag ser bössan i jägarens hand. Vill ni att jag vänder om och slåss för den jag är? Aldrig sviker jag min stam när jägarna viskar mitt namn. Snart skjuter jag vargen ut i Ölme med svansen i vädret så stolt. Snart skjuter jag vargen ut i Ölme och skinnet det får jag nog såll. La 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 la. Du, vad är det för någon du? det var bara en räv. En räv? Ja, en revyräv från Ölme. Jaha. Ja, helt ofarligt. Ja, det behöver vi inte vara rädda. Nej, då. Han kan inte hantera vapen. Han kan bara nacka höns. Jaha. Men vad jag anser har du fått på halsen? Ja, det är den nya vargtelefonen, ser du. Ja, ser du. Varför har du fått en sån ny då? Jo, det är för att den gamla, den hördes inte mer än till Filipstad, ser du. Ja, så aj, aj, aj. Oj, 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 vad blir det? Jo, nu ringer telefonen. Oj, jädrans, vilken bra grej. Ja, det är en bra grej. Nu får vi att vi många ringar på fredagkvällarna. Så vi får lite röjta tajtan. Ja, disco och så. Och du? Ja, jag träffade en liten pudelfröken, ja. Ja, så du? Ja, men. Och du kunde hålla dig i skinnet då? Ja då, det gick bra det. Nej, det kunde han inte det. Nej, det gick inte bra det. Ingen rädd för vargen här, vargen här, vargen här. Ingen rädd för vargen här, jag är jättekär. Mamma. Ja, vad är det min lille son? Är det pappa? Detta är pappa. Va? Pappa, kom hem. För jag längtar efter dig. Kom innan jakten. Kom lilla pappa. Drevet har gått och jägarna de kommer snart. Kom lilla pappa och sök lite fart. Att du kunde hålla dig i skinnet. Jag ser det, ja. Och med pudel. Vad är det för fel på att vara pudel nu då? Ja, det var bara ett litet snissting med Niklas Damm. Kom nu pappa. Stopp och belägg. Inte släpper vi ifrån oss våra hannar frivilligt inte. Det ger man i Polen inte. Sluta den
Bra att sluta skjuta. Det går åt helvete i alla fall. För om man siktar på en varg när man är så jädrans arg, hamnar kulan lätt i en tall, i bästa fall. Nu är det dags att ta en paus, så ni får sträcka era stela ben. Och vi hoppas att ni får er en liten kaffe på vid besöket i foajén. Och vi ska ut och byta kläder i logerna här bakom scen. Sen när pausen är slut kommer vi att titta ut och då träffar vi er igen. Vi kommer sen.